Men käft. Där kom den blocken. Vad fan var det där för ljud, seriöst? Väntrummet, va? Där uppe i den här. Det är han då? Where is that guy? Vart fan ligger bomben någonstans? Where is the bomb? I can't see it. Ligger ju där. Det var läskigt. Får du poäng? Ringer genom smaken. Nu är det tomt. Bomben är i väntrummet, tror jag. Beva! Får jag prata med Beva? Vänt. Kan vänta? Vänta dig. Det är inte färdigt. Oj. Jag hörde du bara. Där fick du vinst. På boosten. Han står uppe i hörnet. Nu kommer han fram. Oh, no. Where is this last guy? We don't know. Vet man inte. Nej, där inne. Där var han. Tostet? Va? Är han arg? William. Ja, 30 kills. Arg om vad? Be quiet, please. Han riktigt här. Ja. För att Silver slog honom. Vi sitter vi. Bakom från B kanske. Nu kör vi. Eller var det inte där förut? Har ingen kit. Var på banan. Ja, nej, det var inte. Fan. Jag vågar inte kolla för jag släppte. Nej, du hinner ju inte. My bad. Jo, jag hinner! Det såg fan ut som jag hade kit. Den släppningen. Du hade den kit jag säger igen. Ja, men båda ni har fel färgen. Ni kommer ju bli så arga nu när jag tror att ni lever. Många fotsteg på B. Bomben på B. Ja, va? Den här bomben ligger. Oj, så aggressiv! Oj, sorry. Sorry, Miss Jackson. Kommer det i sätt. Nej! Snodde! Dog han aldrig. Var ingen svåra. Kom ej. Ja, alla är väl här. Vänta ej, kan. Men jag tjatat. Ja, det är slik icke. What the fuck? Jag har dödat honom också. What the... Good God, I don't know. Such a worthless fucking player. Sorry.
I don't know how I did it. I don't know how I did it. Klart han vet hur han gjorde det. Jag klickade på knappen och sen släppte. Kokkas läkis sekka lailla, eli kan paljon paljon sittamaan ja... Ja det känns bra, man blir stolt. Huh.